Ja, hallå, välkomna. Idag är det den 2 januari 2023. Som ni kanske såg på vignetten så har vi döpt om de här sändningarna lite grann. Och det beror då på att vi måste anpassa oss till gällande lagstiftning. Eftersom nu en massa lagar träder i kraft 2023. Och en av dem kallas lite populärt för spionlagen. Men det innebär i princip att man kan bli kriminellt åtalad om man säger någonting som etablissemanget kan tycka rör rikets säkerhet. Formuleringarna är ju lagmässiga, men i princip så har Jan Guillou rätt. Vad sa han ungefär hösten i Aftonbladet på nyårsafton? Ja, han skrev någonting i stil med, jag har inte det framför mig, men han skrev någonting i stil med att han anklagade då liksom en av de här attentaten i Turkiet för att vara då en false flag. Eller det är Turkiet själv som har iscensatt och gjort det här då för att ha det som incitament för att sedan då kunna gå till attack mot kurderna, har jag för mig att det var. Ja, då, så var det. Och i och med det då, i och med att det är kurderna som har gjort det här som man försöker påskina, va, så hade man ett incitament att få stöd lite grann då från befolkningen att nu ska vi bomba sönder dem där de nu befinner sig. Och det här skulle kunna... Jan Guillou beskriver ju den här händelsen på det sättet. Och hans poäng är, han säger rakt ut, det här kan jag skriva idag, 2022. Men 2023 så riskerar jag kriminell handling, alltså att få ett fängelsestraff och en dom på sig. Och nu är det 2023. Det är Ja, det. alltså det är ändå upp till, vad jag minns, om jag minns rätt, alltså det här utkastet till lagen, det är upp till 18 års fängelse, kanske till och med livstid, men åtminstone 18 års fängelse. Det är mer än vad mördare får. Alltså vad fan håller de på med för någonting? Och jag tycker att det är bra att han highlightar det här. Han är inte allt för mycket PK tydligen då, Jan Guillou. Han har själv skakat galler en gång med IB-affären som vi som är lite äldre kommer ihåg. Han vet vad det handlar om att säga för mycket, va, även fast det är sant. Och svenska staten, nu känner jag som att oj, nu måste jag tänka vad jag säger själv nu. För nu är vi inne, som du sa, på 2 januari och nu gäller den här lagen. Och då får man ju heller inte, alltså det handlar inte bara om spioneri eller militära grejer, det handlar liksom om relationer till andra nationer. Att de får inte störa så mycket, för då kan de indirekt då anse då att du då som uttrycker din rätt till fria ordet kan vara en spion för att du Men vi kan misskrediterar ta ett staten. exempel. Du och jag har ju under 2022 mer eller mindre bevisat vem och varför man sprängde Nord Stream-ledningarna. Ja, Det får den. vi inte nämna i år. Det Nej, skulle kunna störa relationerna med NATO och USA. ja, den bollen är livsfarlig. Det får vi hänvisa till. Så här tyckte vi då. Och idag så, vi Men vi har ångrar ju fel. Det jättemycket. visar sig ju att det var någon helt annan. Det var ju Putin. Ja, det var ju Putin, va? Och en del påstår att det är jultomten också. Va? Det tror vi kanske inte. Men alltså, den bollen var bra, Håkan. Den kan vi inte dra igen. Nej. Utan det som är gjort var då, va? Ja, men då kan man säga så här, i domstolen säger, ja, men vi förstod ju inte bättre. Bara för att vi har sett och liksom ett bevis för, oj, nu sa jag för mycket igen. Och så vidare. Men det är lite så, va? Där är vi nu idag. Välkommen till Nordkorea 3.0, 3.0, det menar jag. Ja, får man säga det? Det kanske var skaka galler i 10 år. Ja, Nordkorea, det får man nog inte tala illa om, tror jag. Ja. Det kunde ju störa våra relationer och Sida kanske inte tycker om det för att de skickar efter. Ja, Sida kanske slänger in en anmälan till då typ statsförvaltningen i Sverige, vad kan hitta något så här. De har säkert lagt in i den här spionlagen massa kryphål också, va? Så man kan ta sig in då bakvägen in, va? På massa olika skäl när man tycker att en person är obekväm helt enkelt, va? Och då är det ju faktiskt mycket värre, mycket, mycket värre. Nu tar jag till orda här, men jag är 65 bast och mina barn är vuxna. Det är mycket värre än DDR.
De hade inte ens det där då. Nej. Eller när Sovjetregimen var som värst, eller kinesiska, eller Nordkorea. Det här är ju i sådana fall värre. Jag säger inte att det skett än, men det är en markering från staten att passa er för fan, va. För nu ni betalar skatt till oss och våra löner, men vi i staten, regering och riksdag, vi bestämmer vad du ska få göra och inte ska få göra, till och med när det gäller det fria ordet. Där är vi nu. Där är vi. Sen har vi ett annat fenomen, det hänger ju lite ihop. Dagens Nyheter har ju stämt Samnytt, som är en frispråkigare och öppnare mediekanal än de Bonnierstyrda. På 300 000 tror jag det blir de ska betala från Samnytt. Ja, jag tror att 300 000 är vart ska. Man har ju folk att gå in gärna och stötta dem, för att de har inte samma typ av statligt stöd som Bonnierkoncernen har, som staten öser våra pengar över för att de ska skriva falska nyheter. Så det är Bonnierskiftet likadant, va. Så att det, så är det. Jag ska även passa på att tacka en kille här som heter Lennart Johansson. Du vet vem du är. Om jag säger eländes elände och 1000 kronor, så vet du vad jag menar. Tusen tack, Lennart. Det var en rolig och trevlig nyårspresent till mig som kom via Swish. Fantastiskt kul. Och var roligt att han uppmärksammade också att vi vid något tillfälle förra året nämnde att kanske vi ska döpa om Lunchklubben till Eländes elände. Men nu, jag har inte gjort den nya vignetten än, så det blir lite bakom fram här. Men jag ska göra den när vi är klara. Ni som tittar på det här nu, ni kommer ju då redan ha sett den nya vignetten. Men vi som spelar in det här nu, vi har fortfarande inte riktigt sett den, för den är inte klar. Så att, och det är inte kul. Men jag, vad gäller insamling, kan säga så att jag själv tjänar inte en krona på min aktivitet som jag har på nätet, va? Och, men det är lätt för mig att säga, för jag har min pension, va? Och det är inte en miljon i månaden, det kan jag säga, va? Men jag har så jag klarar, men det räcker, va? Mitt budskap är ju alltid som jag har sagt tidigare, va? Det är att få ut bedrägeriet, hur det ser ut bland vanligt folk. Vakna för fan, som du har på en tröja, tror jag, Håkan, så jävla träffsäker. Men jag kommer att ändå skänka, jag behöver inte nämna hur mycket, va? men utifrån, jag kommer att skänka då, det är mer än 100 kronor i alla fall, kan jag säga, till Samnytt. Jag vill bidra till att stödja alla försök som vår Stasi-regim har för att kväsa det fria ordet. Och i det här fallet så handlar det lite grann, även om det är förtalsrättegång, så är det ändå också det fria ordet, va? Det är hårfint, vi ska inte gå in på juridiken här, men det kommer jag att göra. Och jag uppmanar er där ute, va, att känna en sorts sympati då med Samnytt, va, som vi själv ofta brukar ha som källa här. Även väldigt ofta vi hittar artiklar där som är värda att ta upp i våra program, ja. Så att då vet jag att de har ett swishnummer man kan swisha, va. Jag kommer själv göra det. Det kan jag säga, va. Jag var inte stoltserad av mig själv här. Nej, men jag ska också ändå säga det, va. Så jag ska... gör gärna det. Stöd den fria rörelsen, alltså yttrandefrihet, va, och fria media. En del säger alternativa media. Jag tycker inte det är träffsäkert. Jag vill säga fria media. Vi är inte styrda utav globalister som äger företagen, va, utan Vi jobbar utifrån vårt eget förnuft, och det vill man nu vill man urholka vår rätt att göra det. Mm. Och det är värt allt stöd. Yeah. Ja, så ser det ut 2023. Vi får väl se här vad vi... Det kommer ju säkert att komma någon, om inte det blir vi först då, just en dom. Eller ja. Någonting som så att säga blir konsekvensen av den här grundlagsändringen, ska vi komma med frågan om. Och man har jag vet inte om de har ett utlänningsavtal mellan Danmark och Sverige, men förmodligen har de det, eftersom det är EU, bäggeländerna. Kan du ramla in här några stasitrupper här från danska, Nej, men de skickar väl dit svenska stasi med färjan, så får de sen... Ja, exakt. Ja, så kan det bli. Vad spännande det ska bli i sådana fall. Ja, det blir det. Vi får ju se om vi... Ja. Någon kommer att dömas.
för åsiktsbrott. Ja, det är det ja precis. Va? Ja, det är det det handlar om. Va? Och det hoppas jag att kommande generationer någon gång vänder upp den bladet i den boken. Och säger, men titta här, jag var ju liksom nu. Och, va? Vad har de gjort? Nej, men vänta, var det verkligen så då? Mm. Ja, grattis. Till en liten sån toalettlektyr någon gång i framtiden om 100 år. Ja, vi får hoppas att, att det är, ja. Ja, vi får hoppas att det inte sker, va? Men bli inte förvånade, säger jag. Det, jag skulle inte vara förvånad, va? Jag kommer att fortsätta, men vi kör lite annat för att anpassa oss då till svenska då, krigslagarna. Att lite grann korrigeringar på vårt tema och sådär och vårt format. Yes. All right, det får bli första videon för 2023. Tusen tack publiken, tack Östen. Så återkommer vi och så får vi väl trippa lite försiktigare fram. Men ni kan ju nog räkna med att vi kommer att vara i framkant och avslöja oegentligheter vart efter de dyker upp. Vi får kanske paketera lite annorlunda med använda lite kodord och sådär också. Vi får höra med Christer Bigander på Swexit TV. Han är bra på att döpa om saker och ting så alla förstår vad vi menar, men vi säger det inte så AI-roboten förstår det. Precis. Vi hittar på någonting, men vi kommer fortsätta. Riktmärket och rättesnöret, om man säger så, det är liksom det är sanningen. Det vi säger är sanningen. Sen ska du där ute såklart själv avgöra utifrån alla andra som säger att de har sanningen vad du tycker. Tro på dig själv, det sa jag i förrgår. Det är det viktigaste budskapet för kristlar. För er där ute, tro på dig själv. Tro inte att myndigheterna säger att du förstår inte ditt eget bästa. Därför tar vi hand om dina åsikter så du slipper tänka dem själv. För vi vet bättre. Glöm det. Tro på dig själv. Researcha. Och plocka de russin i kakan där du tycker att de finns. Som du vill använda. Det jag hör något ljud här i huset. Jag är på arbetstid så jag måste avbryta. Ja, det är bra. Vi hörs. Vi hörs. Hej då.